För din krona, säljer dem till barnen på väg till skolan. I skolan ska man säga nej till tobak. De små vill ju bara som de stora. Man röker, det gör väl alla som är coola. Så Jonas tjänar för att vi cash på tobak. I centrum där jag bor ligger systemet. På systemet sitter Greger. Och Greger han förser hela jävla kvarteret. Även om du inte har något lägg får du skita med dig. Och man ser det med påsar i båda. Ska räcka både fredag och lördag vi skålar. Vi sprider systemet så tackar vi Greger. Och Greger på systemet han tjänar ju stålar. I centrum där jag bor ligger en pub. Och på puben så jobbar ju Ulf. Både fredag och lördag har Ulf det fullt. Och det finns väl inte någon som inte är full. Alltså Ulf han bedriver en helt vanlig krog. Och för 49 spänn får du gärna en stor. Efter några sådana flyger stolar och man kastar bord. Men Ulfs lilla krog är en kassako. Skolan, vad lärde vi oss? Att vi inte skulle röka, supa och slåss. Men det där är ju något som vi har glömt bort. Ta ett blås, ta en shot och någon snubbe får en box. I skolan, vad lärde vi oss? Att vi inte skulle röka, supa och slåss. Men det där är ju något som vi har glömt bort. Ta ett blås, ta en shot och någon snubbe får en box.